If anybody come to me and ask me a question, Joe, what is most important thing in your life? Om någon kommer till mig och frågar, Cho, vad är det viktigaste i ditt liv? Without reservation, I can say that prayer is the most important thing in my life. Utan tvekan kan jag säga att bön är det viktigaste i mitt liv. Of course, the word of God is very important. Naturligtvis är Guds ord mycket viktigt. But if I don't pray, the word of God will not come alive. Men om jag inte ber så blir inte ordet levande. There's reason in my life that prayer is number one priority. Så i mitt liv så är bön den högsta prioritet. I pour out my heart to pray. Jag utgjuter mitt hjärta i bön. I'm not smart enough to teach you anything this afternoon. Jag är inte smart nog att undervisa dig någonting den här eftermiddagen. But I want to share the experience that I have had so far in Jesus Christ with you. Men jag vill dela erfarenheter jag har haft med Jesus Kristus med er. I've been in ministry for 41 years. Jag har varit i tjänst i 41 år. And all these years God has been tremendous source of blessing in my life. Och under alla år så har Gud välsignat mig oerhört mycket. And always God stressed in my life to have more prayer, more prayer and more prayer. Och Gud har betonat i mitt liv att be mera och be mera. And the more I prayed, the greater power of God was present in my life. Och ju mer jag har bett så, desto större kraft ifrån Gud har varit närvarande i mitt liv. The greater tragedy for the many Christians is that they don't know how to pray. Den stora tragedin för många kristna är att de inte vet hur de ska be. They feel the necessity of the regular prayer life. De känner och vet om nödvändigheten av ett regelbundet böneliv. But when they really want to pray, then they feel stymied. Men när de verkligen vill be så känner de sig strandsatta. In our Christian walk, sometimes we need emergency prayer or urgent prayer. Ibland i våra kristna liv så behöver vi nödböner i olika In nödsituationer. those cases, we should have a special prayer. Och i de situationerna behöver vi ha en speciell bön. But in our daily life, we need a very blessed, regular prayer life. Men i vårt dagliga liv så behöver vi ha ett regelbundet, välsignat böneliv. One of our sisters was in emergency room in hospital. En av våra systrar var i intensivvårdsavdelning på She sjukhuset. needed a very urgent prayer. Hon behövde väldigt snabb bön. She needed more than regular prayer. Hon behövde mer än vanlig bön. But she did not know how to pray. Men hon visste inte hur hon skulle be. She was dying from brain cancer. Hon höll på att dö av hjärncancer. The doctor told her that there would be only 5% survival. Läkarna sa att det var bara 5% som överlevde. So she was at a loss as to what to do. Hon visste inte vad hon skulle göra. Tomorrow she was going to be operated. Och morgonen efter skulle hon bli opererad. But today she remembered my teaching about prayer. Men den dagen kommer ni ihåg min undervisning om bön. She was blind, deaf Hon var blind och döv because of the cancer. på grund av cancer. So she asked her daughter to write down the numbers of her Lord's Prayer. Så hon bad sin dotter skriva ner Herrens bön. She decided to pray Lord's Prayer for 1,000 times. Hon bestämde sig för att be Herrens bön 1000 gånger. It took about 8 hours for her to pray the Lord's Prayer for 1,000 times. Det tog 8 timmar för henne att be Herrens bön 1000 gånger. When she prayed 99 times, nothing happened. När hon hade bett 99 gånger så hade ingenting hänt. But when she prayed 1,000 times the Lord's Prayer, Men när hon hade bett 1000 gånger Herrens bön, suddenly the door of heaven was opened. plötsligt öppnades himmelens dörr. Power of the Lord came upon her. Herrens kraft kom över henne. And she was tremendously impacted by the healing power. Och Guds helande kraft slog ner i henne. Suddenly she could see and she could hear. Plötsligt kunde hon se och höra. She shouted and jumped, saying, I can see, I can hear. Hon ropade och hoppade och sa, jag kan se, jag kan se. So right away doctors took her to the x-ray room. Så läkarna tog henne till röntgenrummet. And they thoroughly checked over her condition. Och de kollade noggrant hennes tillstånd. They could not find any vestige of cancer left in her De brain. kunde inte hitta någon rest av cancer i hennes kropp. She is presently very healthy, faithfully attending our every Sunday service. Och hon är fortfarande väldigt frisk och är involverad i våra möten och vår In församling. this kind of case, she needed a very
emergency, urgent prayer. I det fallet så behövde hon en nödbön, bön för en nödsituation. Last year I was having a big campaign in Hungary, Budapest. Förra året hade jag en stor kampanj i Budapest i Ungern. And I was praying, preparing an evening service. Och jag bad och förberedde mig för kvällsmötet. Suddenly the Holy Spirit spoke into my heart. Plötsligt talade den helige ande in i mitt hjärta. My son, you have been suffering from abdominal intestinal inflammation for 40 years. Min son, du har lidit av inflammation i inälvorna i 4 år. Why do you carry that sick along for 41 years? Varför har du burit den sjukdomen i 41 år? So I said, Father, this is thorn in my flesh. Alltså, fader, det här är törntagg i mitt kött. Thorn in your flesh? Törntagg i ditt kött? When I was serving Korean army, Och när jag tjänade i koreanska armén I was wounded. så blev jag sårad. And they operated on me for 8 hours. Och de opererade i 8 timmar på mig. And after that time, I had a perennial inflammation of my abdominal intestine. Och sen dess så hade jag en ständig inflammation i mina inälvor. And on and off I prayed for the healing, but nothing happened. Och då hade jag bett om helande, men ingenting hände. But so I just accepted this sickness as thorn in my flesh. Så jag accepterade att den där sjukdomen var en törntagg i mitt kött. I always enjoy eating the raw fish. Jag har alltid tyckt om att äta råfisk. But because of that inflammation, I could never touch raw fish. Men på grund av den här inflammationen kunde jag inte röra vid råfisk. If I would ever touch the raw fish, then I would have a terrible pain. Om jag skulle äta råfisk skulle jag få fruktansvärd smärta. So, for more than 40 years, I was having that sickness. Så i mer än 40 år hade jag den här sjukdomen. But still, I was praying for the healing. Men jag bad för helande. And the thousands and tens of thousands people got healed around the world. Och tusentals och tiotusentals människor runt världen blev helade. But still, I was sick here. Men jag var fortfarande sjuk här. But last year in Budapest, when I was praying, God said, no, that is not thorn in your flesh. Men förra året i Budapest när jag bad så sa Herren, nej, det där är ingen törntagg i ditt God kött. said, are you greater than the Apostle Paul? Gud sa, är du större än aposteln Paulus? Have you ever been to the third heaven? Har du varit i tredje himlen någon gång? Have you ever received such a many revelation as Paul did? Har du fått så många uppenbarelser som Paulus fick? Just no. Och jag sa, nej. Then this is not thorn in your flesh. This is a thorn of the devil in your flesh. Då är det här inte ett törntagg i ditt kött. Det här är ett törne från djävulen. So God said, today you must cast out that devil. Så Herren sa, idag måste du kasta ut djävulen. So I needed to have an urgent prayer. Så jag bad i en nödsituation. So I knelt down and I began to pray. Så jag knäböjde och började be. I said, Lord, Jag in sa, the name Herre, of Jesus Christ, i Jesu Kristi heal namn, this sickness. bota den här Heal sjukdomen. this sickness. Bota Heal sjukdomen. this sickness. Bota Heal sjukdomen. this Bota sickness. sjukdomen. Heal this Bota sickness. sjukdomen. For 1 hour I was continually repeating one simple prayer. I en timme så repeterade jag hela tiden en enkel bön. You know, many people waste a lot of time praying with a glorious word. Många människor tillbringar mycket tid och ber med fantastiskt vackra ord. There's, oh, wonderful God in heaven. Och vi säger, åh underbara Gud i You are so himlen. merciful, so wonderful. Du är så nådefull och underbar. You are so careful for your children. Och du bryr dig så mycket om dina barn. Touch my abdominal intestine here. Rör vid mina inälvor här. You are wasting a lot of time Du slösar bort mycket tid trying to find a flowery word. för att vi hittar ett blomsterrikt språk. When you read Luke's 18th chapter, Sen läser du Lukas kapitel when 18. the widow was praying to the merciless judge, När änkan pläderade hos den orättfärdige she domaren. was not using flowery word. Hon använde inte blomsterspråk. She just said, judge for me righteously. Hon bara sa, får jag min rätt? Judge for me righteously. Döm rättvist över mig. Continually, she concentrated on the subject of a prayer. Kontinuerligt så koncentrerar hon sig på ämnet bön. Also, Jesus said about prayer, Och Jesus sa om bön. one man had friend in the midnight, but he had nothing to give. En man fick besök mitt i natten men hade inget att ge. So he went to the neighbor Så han gick till sin granne and knocked on the door. och knackade på dörren. Borrow me 3 bread so that I may feed my friend. Låna mig 3 bröd så jag kan ge till min vän.
But the neighbor said, no, we are already in the bed with children. Men grannen sa, nej, vi har redan lagt oss och våra barn. We can't get up and give Vi bread to kan you. inte stiga upp och ge bröd till dig. But this guy was standing outside of the door, Men den här mannen stod utanför dörren and he kept on saying, och han fortsatte give me säga, bread, ge mig give me bröd, bread, ge mig give me bröd, bread, ge mig give me bröd, bread. ge mig bröd. He never used a flowery word. Han använde inget blomsterspråk. Oh, dear friend, you were my alumni. Åh, kära vän, vi gick i skolan tillsammans. We've been playing golf Vi har together. spelat golf tillsammans. We've been touring Vi together. har rest tillsammans. Father friend, we were together. Och vi har varit vänner I'm in tillsammans. predicament right Och jag now. är i en liten dålig situation just Be nu. merciful unto me and come out and give me a bread. Var barmhärtig mot mig och kom ut och ge mig lite No, he bröd. didn't say that. Nej, han sa inte så. He just kept on saying, Han bara sa, give me bread, ge mig give me bread, give me bread, give me bread, give me bread, ge mig give me bröd, bread. ge mig bröd. So the word came from inside. Så ordet kom från insidan. I'm not getting up because of you are my friend. Jag reser mig inte för att du är min vän. I'm getting up and give you the bread because you are too noisy. Jag stiger upp därför att du får så mycket oväsen. So when you have an urgent prayer need, you must concentrate on that prayer. Så när du är i en nödsituation så måste du koncentrera dig på bön. So I concentrate on my on my prayer. Jag koncentrerar mig på min bön. Heal me, heal me, Bota heal mig, me, bota mig, heal bota me, mig, heal me, bota mig, heal me, bota heal mig, me. bota mig. More than 1 hour I prayed like that. I mer än en timme bad jag så. Then I had great peace. Och jag hade stor frid. I came back home Jag kom tillbaka hem and I started to eat raw fish. och jag började äta råfisk. Completely healed. Fullständigt helad. I was so foolish carrying along this sickness for 40 years. Jag var så dum att jag bar omkring den här sjukdomen i mer än 40 år. Just recently, I had a very peculiar experience with God. Helt nyligen hade jag en underlig erfarenhet med Gud. Every night, I was getting up from 3 to 5 times to go to bathroom. Varje kväll fick jag gå upp 3 till 5 gånger för att gå till badrummet. I needed to urinate. Jag behövde urinera. And finally, I became tired. Och slutligen blev jag trött. You know, when you get up 5 times a night, you can't sleep. Du vet, när man kliver upp 5 gånger om natten så blir man trött. So, one day I decided to pray through. Så en dag beslöt jag mig för att be igenom. So I said, oh God, heal me. Så jag sa, åh Heal Gud, me. bota mig. Heal me Bota this mig. urination. Bota mig från det här Heal me. urinerandet. Heal Bota me. mig. Heal me. Bota mig. Then I fell in sleep. Och så somnade jag. Then in the middle of night, in my dream, Sen mitt i natten i min dröm somebody came and stood before me. var det någon som kom och stod framför mig. But I could not see the forms. Jag kunde inte se gestalten. I said, who are you? Och jag sa, vem är du? Yes, I'm your God. Jag är din Gud. He said, I heard your prayer, Han sa, jag har hört din bön. and I brought down the gift to you. Och jag har kommit med en gåva till dig. I could see the package, Jag kunde se paketet. but I could not see anything at all. Men jag kunde inte se någonting annat. Because God is spirit, I could not see God. För Gud är ande, jag kan inte se In my Gud. vision, when Jesus appeared, I could see Jesus. I en vision när Jesus uppenbarade sig så kunde jag se But when Jesus. Father came, I couldn't see him. Men när Fadern kom kunde jag inte se honom. And he unwrapped. Och han öppnade paketet. And he said, you know, you've been going to the bathroom 3 to 5 times every evening. Och han sa, du har gått till toaletten 3 till 5 gånger varje kväll. So I have made a special kidney for you. Så jag har gjort en speciell njure för dig. And if I add that to you, then you'll be all right. Och om jag ger dig den så kommer du att klara dig bra. Then God said, unbuckle your belt. Så Gud sa, släpp upp So bältet. I unbuckled. Så jag släppte upp He bältet. put that extra kidney like Och that han into me. stoppade in den här extra njuren rakt in i mig. And God said, now since you have extra capacity, you will be all right. Och Gud sa, nu när du har extra kapacitet så kommer det att gå bra för dig. From next day, I would only go to the bathroom once. Från igår så har jag bara Night. gått på toaletten en gång. I was completely healed. Jag var fullständigt helad. You know, whenever I come to this kind of conference,
I should go to the bathroom 2 or 3 times before I come on the platform. När jag kommer till en sån här konferens, vanligen så går jag på toaletten 2-3 gånger innan jag går So på lawyer plattformen. Kim is always in charge of finding the bathroom. Så Paul Kim är alltid ute och letar efter en toalett The åt mig. reason today he was asking Brother Ekman, where's bathroom? Så när vi kom idag så frågade han broder I Ekman, was var är laughing. toaletten någonstans? Och jag Because the skrattade. lawyer Kim does not know that I got healed. För han vet inte att jag har blivit helad. Now I don't need to search for the bathroom. Nu behöver jag inte leta efter toaletten längre. God is same. Gud Jesus Christ is same är yesterday, densamme. today Och and Jesus forever. Kristus är densamme igår, idag och i evighet. And if we really pray in right way, you can move the hand of God. Och om vi ber på rätt sätt så kan du röra vid Guds hand.